11.32 handlar om att hur man förenklar algebraiskt uttryck. Vi har fyra där också, så jag läser dem och förklarar lite grann hur man börjar. Oftast så samlar jag först dem som vilken som kommer först. Så x som kommer först där, om ni tittar på den här nu då. Det är x, 4x som kommer först. Så jag börjar med det. Så ser jag att det finns 2x, alltså 4x och 3x. Varför jag ringer en positiv där också. Så att jag vet att jag ska addera det. Så 4x adderar med 3x, så har vi 7x. Och sen vi har konstantermen som ni ser. Positiv x och negativ 2. Och summan till det är det. Positiv 4, alltså 6 minus 2, eller subtraherar med 2. Och det räcker där. Ni kan inte förenkla mer. Och i B då, som ni ser, så har jag 5a där och negativ a där. Det betyder att jag ska subtrahera dem. Och skillnaden mellan dem är 4a. Jag brukar säga att 5 apelsiner, alltså äter upp man en apelsin så har man 4 apelsiner kvar. Och sen de som är kvar nu då. Vi har positiv 3 och positiv 4. Och det är positiv 7 eller plus 7 om ni vill göra det. Men jag ska använda massor av de där ordet så att ni tränger in i skallet då. Okej, här är den då. Vi har 10x ska det vara där. Det här är 10x, inte 10. Så 6 subtraherar med 10x, subtraherar med 4 och sen adderar vi 2x. Ser ni där att det är 6 som kommer först. Så jag vill börja där istället. Jag vill inte börja med minus 10. Så jag vill börja med där. Positiv 6 och negativ 4 som ni ser där. Så har vi positiv 6 minus 4 och differensen på dem är positiv 2 och sen vi har negativ 10 där och positiv 2. Och summan eller differensen på dem, därför att det är ett negativ och ett positivt, och summan är negativ 8x. Så förenklade, 2 subtraherar med 8x. Man säger så. Ska vi titta på det ändå då? Har vi 7 igen som är först. Så jag vill börja med den också. Alltså 7 positiv och 1 negativt. Och det blir det 0. Alltså motsatsen blir det 0. Adderar man dem. 7 minus 7 är det 0. Då är det. Behöver inte skriva någonting. Så koncentrerar vi med negativ 3i minus 3i. Så har vi negativ 6i.